God morgon! Välkommen till Morningstar, Crossfire och adventskalendern. Jag sitter här och håller på att stå in ett paket. Det allra sista för idag är det nämligen... Det är julafton! Yay! Det är det faktiskt. Och jag har en liten paket. Kan inte du tända ljusen? Jo, det kan jag. Vem är paketen till? Kan ni gissa vad det är för någonting? Nej. Säger inget. Det låter som Lego tycker jag. Godis? Nej. Ni har fel bara två. Pengar? Cykelhjälm kanske? Pengar, det är monopolpengar då. Säger inget. Säger ingenting. Ja, har du fått några julklappar än idag? Du är väldigt på det. Jag vill ha en julklapp. Jag vill smälla en sån. Ja, det har vi ju sagt. Det har vi sagt. Vi ska göra. Kolla, man tar bort de här. Man osäkrar dem så här. Okay. Så. Det är ingen åldershjälp på dem. Nej, det är det inte. Så då får du vara med. Och sen, kolla här. Sen drar man i snöret. Så håller man så. Inte mot mig va? Okay. Ska vi... Du kan ta först. Okej. Okay. 1, 2, 3! Wow! Wow. Och så tar vi en. Wow! Vad coolt. Härligt. Coolt. Krackar det på dörren? Det bultar på dörren. Ja, nu bultar det. Vem kan det vara som bultar? Julafton. Gå och öppna. Nu blir det spännande. Vem bultar på dörren på julafton? Ja. Öppna då. Hej. Kommer du i stugan? Det är ju vaktis. Hejsan. Vaktmästare, ja. Hej. Här sitter ni. Ja, vi sitter här. Vi håller på att sända för adventskalendern. Kom ja, du får gärna sitta här, vaktmästaren. Ja, jag sätter mig här då. Vad pysslar du med då? Ja, med efter julen. Mäter du julen? Konstigt att inte ni har sett mig förut. Ja. Nej, ja, det har vi kanske sett någon gång. Ska du mäta här eller vad? Jag kontrollerar alla julaftnar. Ja. Alltså, det är mina jul då. Ja, hur långt är julafton? Ja, det kan vara hur långt som helst. Det beror på vad man vill ha. Yes. Det är viktigt att det inte blir någon tråkigt. Ja, det får inte bli för långdraget. Nej. Vaktmätaren, har du sett att vi är i sändning där? Du får vinka och säga hej till alla. Syns mitt trumpet? Ja. Jo, vi sitter nämligen här och gör det julafton. Yeah. Och vi har haft adventskalender många avsnitt nu. Yeah. Och vi har lärt oss på bilden här nu att man firar jul. Därför att Jesus föddes. Ja, fast, titta det här är Hampus då. Ja, det är vissa Daniel och Hampus va? Men att de vill visa det med Jesus och sådär. Men vi har ju löst problemet. Ja. Det har varit ett mysterium. Ja, vi fattar inte vad de... Men innan vi fattade att det var Jesus som skulle visa att det var va? Ja, alltså det tog typ 3 veckor innan vi såg att det var Daniel, Lisa och Hampus. Ja. Va? Såg ni inte det en gång? Nej, vi tänkte inte på det riktigt. Vi skulle ha lånat nya glasögon i mitt ögonmått. Ja, just det. Så. Men det ser jag direkt. Det är ju röket det här och... Ja, det är ju allting. Det ser man ju, det ser precis ut som julkrubbar. Ja. Okej. Okay. Ja. Ja, det var ju grymt bra att han kom. Jesus hade Ja. Han föddes precis som du och jag, vet du. Precis växt upp som du och jag. Det var jättebra. Så han... För sen, vet du vad som hände sen? Då räddade han världen. Och han räddade var en som tror på honom. Alla som tror på Jesus är räddade. Det var Guds son som kom så, vet du. Det var det Martin menade. Som vi frälsa. Som vi frälsa. Alla människor, det ser man där uppe, den frälsta kransen där. Det var ju det som var... Ja, för Martin sa så här, om man håller på att drunkna, slänger man in en frälsta krans, så blir den räddad va? Frälst? Just det. Är det det Jesus har gjort? Just så har han gjort. Men alla? Men alla får och en som tror på honom kan bli frälst och få lära känna Gud. Det är ju fantastiskt. Han är enda vägen till Gud. Det fungerar det här är bra alltså. Det är grymt bra. Hänger ihop med den här va? Det kan man säga. Det är grunden. Alltså vi har ju slapp på massa ställen i den här. Och det verkar som allting, var man än kollar så pekar den mot den här händelsen. Ja, så det måste ju vara det mest centrala, det mest viktiga i hela boken. Man kan säga att det handlar om Jesus hela boken. Ja. Det verkar det ju faktiskt som. Och julen handlar också om Jesus alltihopa. Det gör den. Det är det som är grejen med julen. Wow. Det är det. Vi tyckte det var ett mysterium först med den här grabben på laget bredvid, men nu vet vi ju det. Fy vad skönt ändå att vi har löst det. Det tycker jag känns bra. Underbart. Kanske du har vetat hela tiden att det var det här med Jesus och sånt. Ja, det visste du och det visste ju vaktmästaren också. Och, vi som har varit lite tröga i skallen här faktiskt. Jag tycker det var svårt att se. Ja, vi hade kanske lite otur om vi tänkte också. Det kan hända vem som helst. Ja. Men nu är det julafton. Och paket kanske ni ska öppna ikväll. Kanske några. Här, vi har ett paket här.
Kanske skickar det till vaktmästaren. Ja! Får du öppna paketet ikväll? Ja, ikväll. Nej, får du inte snälla öppna nu? Inte nu. Tycker du nu? Ja. Ja, okej. Kan jag mäta? Du kan få mäta det först. Kan du? Ja. Och det är 7,5. Ja. Du kan få öppna den. Öppna nu. Ja. Det kan vara bra att ha i jul. Och tändstickor! Ja, det kunde jag inte gissa. Precis vad jag önskat mig. Ja, ja bra. Det är så många att mäta på. Jag kan mäta allihop. Men nu vet jag att nu vill ni kanske gå och vara med era kompisar idag eller mamma och pappa och kolla på alla julgrejer och sådär. Så nu får ni göra det. Och så får du en riktigt god jul. Eller vad säger ni? Ja, god jul på er. Och det är så att adventskalendern är inte slut än, för det kommer ett avsnitt imorgon. För det är ju faktiskt imorgon som Jesus fyller år. För idag är det dagen före hans födelse. Just det. Okej, ha det nu bra så ses vi imorgon. Hej då! Hej då!